Hej på er och välkomna till en vlogg. Nu var det faktiskt ett tag sedan jag vloggade, så jag känner att nu är det dags. Plus att det ska hända en rolig sak idag. Jag ska till frisören, jag är så taggad. Ja, klockan är 11, jag ska vara där klockan 12. Så att jag känner en mild stress. Men det ska inte förstöra mitt humör. Förresten, den här oljan, alltså den är så fruktansvärt bra. Jag började använda den för några dagar sedan. Och jag känner redan hur, alltså den är helt otrolig. Jag lägger en länk till den i beskrivningen. Alltså det är det bästa någonsin. Det bästa någonsin. Jag ska sen ta och visa en ansiktsmask typ kväll eller någonting. För den är helt otrolig den med. Åh, jag är så nöjd. Men nu ska vi... Vad har hänt med min röst? Jag ska i alla fall fixa mitt hår. Och grejen är... Tanken var först att jag skulle hålla det hemligt för Carl. För att sen få hans reaktion. Jag lyckades hålla det här hemligt för honom i typ... vad kan det vara? En och en halv vecka. Sen råkade jag förtjäga mig. Jag förstår inte hur jag lyckades. Men det var så att jag hade fått hem massa kläder för ett samarbete. Och jag höll på att kolla på allting. Och så var det en bucket hat. Och så satt jag på mig den och jag bara råkade slänga ut mig. Åh, den här passar inte till mitt korta hår. Alltså, varför säger jag så? Varför säger jag så? Så att då fattade han på en gång och han bara, ah, du ska förlänga det då. Ni kan få kolla på det klippet, det är lite kul. För då började han filma mig när jag insåg mitt stora misstag. Kul. Alltså. Så jag blir besviken nu. Ja, det ska jag. Alltså jag har hållit det här. Alltså jag vet inte, det är typ en veckas tid. Har jag lyckats hålla det här för dig. Och nu i min excitement så säger jag det. Det är därför sorgligt detta. Min video förstör. Jag har en längd just nu som jag inte vet vad jag vill med. Det är en liten sån här halvdan längd som jag typ... Jag vet inte, det är så här, det känns inte som en frisyr. Så antingen vill jag ha långt hår, eller så vill jag ha det kortare. Så då slänger jag i lös hår, har en rejäl bra längd. Och sen får jag avgöra om jag... Ja, vad jag vill. Men just nu vill jag det här. Och ni vet ju hur jag är. Jag ska ta och fixa mig och sen så ska jag... helt enkelt bege mig. Jag har även alltså, 3 paket att hämta ut på olika ställen. Så jag tänker att jag ska försöka hämta något paket eller 2. Ja. Hur känner du för att jag ska fixa mitt hår? Du vet, jag gör ju bara det som du godtar. Jag gör ingenting för min egen skull. Hur jag känner? Mm. Jag bryr mig inte riktigt. Nej, jag vet. Men det blir säkert fint. Jag vet inte. Jag hade inte sagt någonting, jag hade förmodligen inte ens märkt något. Jag tror nog det. Men grejen är att jag såhär frågade Carl vad han trodde innan jag råkade försäga mig. Hej förresten. Och du trodde att jag skulle få ett brunt. Eller hur? Ja, men det var bara för att Emma höll på att hetsa. Ja, Emma ville att jag ska få ett brunt. Nej, jag skippar henne. Alltså jag vill gärna ha liksom bara min naturliga och låta det växa ut typ. Det är det jag känner just nu. Men fast löshår är inte naturligt. Nej, men jag ska få min hårfärg. Uh-huh. Alltså låta min... För det är så jobbigt. Om jag har färgat brunt så får jag alltid en ljus utväxt hela tiden. Fast jag får ju ändå din reaction. Även om du vet vad jag ska göra. Ja, fast... Jag är inte någon som bryr mig riktigt. Man. Ja, men lite i alla fall. Jo. Men det blir fint. Mm. Nu ska vi se. Nu måste jag skynda mig lite här. Okej. Okay. It's showtime. Oh. Alltså vädret de senaste dagarna har varit helt katastrof. Alltså det har regnat och sådär. Men egentligen alltså det är inte så farligt med tanke på hur det är på andra ställen. För på andra ställen alltså typ hos mina föräldrar. Alltså det är så fruktansvärt kallt. Men alltså jag kan gå i det här utan att frysa för 5 öre. Man märker att Carl har använt min bil. Okej, nu måste jag skynda mig. Nu är det bråttom. Måste jag hitta adress också. Det är det som är det jobbiga när man liksom inte kommer härifrån. Man vet inte vart någonting är. Ni vet ju hur jag är. Jag pallar liksom inte ta det. Alltså jag gillar att greja med mitt hår och så är liksom fallet. Just nu fick jag ett urge av att ha längre hår. Då kör jag längre hår. Och det som är så nice med löshår. Det är liksom så här att man har ju i 1,5 månad. Och sen åker man och flyttar upp det. För att tejpen måste ju flyttas upp. För det växer ju med håret ner. Men det som är så nice med löshår. Det är att om jag känner en månad att nej, jag vill inte ha löshåret. Jag kan ju ha det hemma. Och sen sätta i det igen sen när jag känner för det. Det här har inte jag berättat på YouTube. För att grejen är att på lördag, det är torsdag idag.
Så på lördag så ska jag på en synundersökning. För att det var så att när jag nu var uppe hos mina föräldrar så umgicks jag med Amy och hennes syster Ella. Och då så fick jag att Amy, hon har glasögon. Och då så testade jag hennes glasögon för jag tyckte att de var snygga. Och då tänkte vi så här att ja, men fy vad kul att gå och kolla på glasögon och typ kanske köpa ett par som är bara helt vanliga plain genomskinliga. Så kan man ta en bild typ eller så här. Jag tycker att det är snyggt med glasögon. Och alltså tidigare år, för några år sedan, så gick jag runt med så här fake glasögon. Och då hittade jag ett par som jag ville köpa. Och då gick jag till kassan och så här, och då när hon skrev in mitt personnummer så såg hon att jag gjorde senast en synundersökning 2012. Eller 2013. Så att jag var 11-12 sist. Och tydligen så hade jag ett synfel då. Och hon sa så här att det var liksom 7 år sedan du gjorde en synundersökning sist. Och du hade liksom ett synfel då. Jag tycker nog att du borde ta och gå på en synundersökning. Så att då tänkte jag att nej, men det kan ju vara klokt att göra det. Så att då bokade jag en synundersökning. Så det ska jag göra på lördag. När man är under 20, då får man ett bidrag på 800 kronor för glasögon, sa hon. Så att då hade jag fått de glasögonen gratis om det är så att jag har ett synfel. Det jag och Carl tror, vi har ju så här pratat lite om det, vi tror att jag är närsynt. Omedvetet så gör ju jag saker som indikerar att jag är närsynt. För att typ när jag tänker inte på det själv, men han har ju påpekat det flera gånger, jag vet att min familj också har gjort det, att när jag kollar på min mobil, då har jag den onaturligt nära mitt ansikte. Och när jag kollar på YouTube, då sitter jag jättenära mina datorskärmar, jag sitter jättenära dem. Och när jag läser, jag har boken väldigt nära ansiktet. Så att jag antar att det är något sånt. Men vi får se när jag ska på synundersökning. Och så jag vet att jag pratade om det på min Instastory, att jag skulle på det här. Och då var det folk som sa, men du har ju redan gjort en synundersökning för körkortet. Men nej, det är inte samma sak. Och det pratade jag med henne om också. Och jag vet ju själv vad jag har gjort när jag har tagit körkort. Och jag har inte gjort en sån typ av synundersökning. Utan man kollar inte för man är närsynt eller långsynt eller vad det heter. Alltså det gör man inte när man tar körkort. Nu är jag klar. Vill ni se? Alltså jag är så nöjd. Titta på detta. Alltså jag orkar inte. Alltså det blev så himla bra. Alltså löshåret smälter in helt otroligt nu när jag har alltså mer längd på håret. Och nej, alltså wow. Och sen så klippte vi luggen bättre. Alltså jag har inte klippt min lugg på så länge, så det känns jätteskönt. Nej men alltså det här är helt otroligt. Jag är så nöjd, så det känns jättebra. Och jag har även produkterna med mig som man får med, eller man ska säga. När jag hade löshår sist, typ 2017, då behövde jag ha så mycket hår för att jag hade så kort och så avklippt hår. Det var ju när mitt hår skulle växa ut igen efter att jag hade haft väldigt kort. Och då behövde jag ha så mycket hår för att kunna alltså gömma den jätteskarpa linjen. Medan nu så behövde jag inte ha lika mycket hår, eftersom att mitt vanliga hår är en bra längd liksom. Det känns mycket lättare än förra gången. Det var så tungt håret för att jag hade så mycket hår. Nu måste jag hitta till Postnord, för att jag har ett paket som jag ska hämta ut. Ska bli kul att se vad Carl tycker. Det här är grej för sig, du. Så, jag är framme vid Postnord som ni ser där. Och att det står en massa postbilar här. Jag har aldrig varit här inne, så jag vet inte vart man går in. Där stängdes en grind. Ja, jag ska hitta ingången och hämta mitt paket. I'm back. Hi. Wow. Hi. Wow. Åh, vad jobbigt att bära allt det här, du. Snyggt. Visst blir det bra? Mm. Faktiskt. Men det blir jättebra. Ja, jag vet inte hur det ser dåligt ut, men... Men det smälter in jättebra. Mm. Så det är nice. Och det är sådär fake-hår. Så klippte du luggen också. Wow, you're pretty. Mm, thank you. Pretty, pretty, pretty. Du har inte hämtat posten, eller? Nej, det var du som får posten. True story. Jag har fått ännu ett brev från Folktandvården. De är verkligen efter dig. Att få tullbrev. Ska vi lägga i pastan, eller? Ja, den är där. Ja, två lisa. Två lisa på kornen? Ja. Har du saltat? Nej. Har
det var så otäckt att gå till Postnord. Varför? Det var läskigt. Det var läskigt. Och Kevin där? Nej. Men därför var det läskigt. Det kan jag förstå. Kevin jobbar inte där. Kevin jobbar visst. Ja, men han jobbar inte där på det som centralt. Kan någon förklara för mig hur man kan välja den här ketchupen före den ketchupen? Den är god. Det är knappt ketchup. Kanske kan det bli gott. Så där då, klockan är 23 och jag har nu ätit, orkar dock inte äta upp allting. Det är så mastigt liksom med pasta och liksom ost och det blir så här väldigt mycket som man blir så mätt utav det. Vilket är positivt. Alltså det är så tråkigt för att idag är det så här en dag där det blir mörkt skitfort. Alltså klockan är 23 och det börjar bli mörkt så det är ju så här. Ja, och så är det liksom så här duggregnar typ så här. Så det är inte skit nice. Det som händer nu i alla fall är att det verkar som att Emma ska komma hit för att ja, Emma kommer hit. Så det ska bli kul för att jag har inte så mycket att göra. Helt nu får inte jag liksom tvätta håret på 24 timmar. Sen när man liksom tvättar håret så det puffar ju upp sig. Det blir mer volymiskt för att nu är det så, det är ju så mycket produkter i så det är ju löjligt lent liksom. Ska vi se, jag köpte mössor. På Instagram har jag redan visat en beige mössa. Men sen så köpte jag den i flera andra färger. Jag kan ta, eller jag kan hämta den. Det är de här och jag kan ta och länka den i beskrivningen. För att den är så fruktansvärt snygg. Ja, nu är det inte jättevackert i den här kameravinkeln. Skitnice, jag tyckte om den här så mycket att jag beställer den i två andra färger. Vi har den här, jag vet inte om det syns jättebra i kameran men den är liksom neongul. De här är ju lite lika de acne-mössorna. Men jag skulle inte köpa en acne-mössa för liksom 1 och 3. De här är ju så mycket billigare, vad kostar de här? Så jag vet inte, det står inte. Men de är billiga i alla fall. Här har vi massa grejer. Okej, okay. Först har vi ju hårgrejerna. Så att man får ju med produkter. Se här. Vi har en hårborste, balsam, spray conditioner, detangler spray, en hårolja, ett shampoo. Och just det. Också en hårinpackning. Vad jag beställt? Jaha, ja, nej men det här är inte så kul. Det är bara shampoo. Det här är ju alltså seriöst, något av de bästa schamporna jag någonsin har använt utan att överdriva. Detta är från Marenila, de är kulturfri, veganska. Det är något av det bästa, jag har använt dem väldigt mycket genom åren. De har jättemånga olika typ serier, bland annat volym, soft, repair tror jag. Jag kan ta och länka de här produkterna i beskrivningen. Här har vi från då True Soft. Här är en hårmask, ett shampoo, ett balsam, här är min argan oil och sen ett torrschampo. Nu har jag lös hår, men till er som inte har det, alltså det är så bra schampo, så jag lägger som sagt länk i beskrivningen. Det är liksom verkligen bra schampo. Man ska inte gå och köpa schampo från typ Ica för att de är inte på samma nivå. Man märker verkligen stor skillnad på schampo och schampo. Det är verkligen så. Jag tror faktiskt att man kan använda sådana här schampo på lös hår. För att det är väl någonting med typ sulfater som inte får vara i. Och de här har inga sulfater eller paraben. Sen egentligen med Hair Talk så rekommenderar de att man ska använda deras schampon. Men jag vet många som har använt andra schampon också. Så att det får man ju välja själv hur man vill göra. Det jag ska göra nu medan jag väntar på att hon ska komma. Det är att jag ska skicka iväg lite mail. För att jag har lite stories och sånt som ska skickas på godkänning. Så att jag tänker att jag passar på att göra det nu. Innan hon kommer. Nu har jag skickat iväg. Åh, det var struligt med det då. Min mail, den vill inte blanda så. Men nu är det gjort. Så det känns skitbra. Och det blir bara mörkare och mörkare. Och klockan är bara 3. Perfekt. Jag ska ju börja med bullet journaling. Som jag har pratat om tidigare. Jag kommer göra så här en stor haul. För jag har shoppat så här roliga... ja men pennor och klistermärken och stämplar och allt möjligt.
Och jag kommer då göra en video på det här, så jag hoppas att ni ser fram emot det. Men medan jag väntar på det så har jag påbörjat lite i min bullet journal faktiskt. Jag vill inte såhär göra bullet journal videos nu i början, såhär första gången jag gör det. För att jag vill först känna på det, eller man ska säga, innan jag kan ställa upp en kamera och filma mig göra det. Men någon gång så kanske jag vill göra det. Men jag ska åtminstone göra en haul. Men jag tänkte nu att jag kunde visa er lite hur det ser ut. För just eftersom att jag aldrig har gjort det här tidigare, så blir det mer att jag kan inte riktigt på samma sätt som andra som har gjort det i flera år kunna skapa egna arts och sådär. För att jag känner mig inte så här bekväm med det riktigt. Så det jag har gjort, det är att, alltså min favorit bullet journal kanal är hon Amanda. Vad heter hon? Amanda någonting. Man får ju återskapa hennes bullet journal sidor och spreads. Jag har påbörjat nu inför 2020. Så jag har gjort en sån här 2020 at a glance. Så det är nice ändå att följa någon för att sen liksom lära sig hur det funkar. Istället för att bara blankt försöka göra någonting. Och sen så håller jag på med de här månadssidorna där man kan skriva vad man ska göra. Så jag har gjort 2 uppslag för det. Och jag ska lägga in såna här, en sån kalender på varje månad. Så kan man skriva vad man har planerat längre fram liksom. Jag väntar fortfarande på lite grejer. Just det, jag måste betala tull. Det är det. Jag väntar ju på lite grejer. Oj, det här var ju smått. This is why I love you. Man, den liten legenden är här. Du, gör ju mina vloggar så mycket bättre, ärligt talat. Det vi ska göra nu, det är att vi ska... Ja, nej, det regnar inte. Bra. Vi ska våldgästa Madde på jobbet. Känns väl rätt rimligt ändå. Alltså, skulle vi förbi någon butik som du hade pratat... Ja, hon har pratat om den. Ja, that's exciting. Vi måste ju liksom förbereda inför att vi ska göra en julvideo ju. Jag vill ha såna här typ av ljusstakar för att ha såna här, alltså ett stort ljus i. Så här, fast i silver. Woodwick ju. Det är det mycket. Vad har letat efter i 4 år? Är det det? Ja. Oh, vad är det för doft? Det är cinnamon. Men du måste ju köpa den. Den här luktar gott, den gröna. Den gillade jag. Men den... Vad är det? Det är som jättestor ju. Den behöver du. Mamma, om du tittar på det här. Julklapp, födelsedag. Jag ska visa er vad jag kom hem med. För vi gick lite runda på stan. Madde var inte i butiken tyvärr. Vi hittade ljus. Från Woodwick. Jag har inget ljus där från sin tidigare. Men jag har hört väldigt bra om det. Det är liksom också ett bra kvalitativt ljus. Det är fan det bästa ljuset jag har. Alltså, asnice förpackning. Det fanns till och med ännu större än den där. Coastal Sunset. Och tydligen, vad Emma har sagt, så typ knastrar de här när man bränner det. Men är det så varje gång man tänder det? Ja. Och sen, för jag är extra av mig, så hade de sån här. Att det är... Vad heter det? Tändstickor i. Det är så mycket finare än att ha en tändare liggande. Liksom. Den är ju hur stor som helst. Oh, hjälp, jag brände ju mig typ. Oh. Nej. Den dog ju. Jag kan inte redan gången gilt. Gör det så, låter det sig hela tiden. Vad mysigt. Det här tyckte jag om. Jag har ju ett paket också. Check out. Not sponsored. Ooh, I think I like. Den är väldigt lik den jacka som jag precis hade på mig. Men att den är typ kortare och typ tajtare. För den som jag hade, den är mer alltså, så här stor och fluffig. Jag gillar det också. Den var fan snygg. Ja, så den går ju, den går ju med hit liksom. Ja. Det var coolt. Godkänd. Verkligen. Envy. Har det krånglat igen? Ja, den har slocknat nu för att den här... Jag lagar här med allt det där förfräset eller? Ja. Clean your shit up. Den här är faktiskt roliga grejer.
massa schampon och sådana saker. Det ni nu ska följa med på, det är att vi ska laga tacopizza. Vi gjorde det, var det förra veckan? Mm. Och alltså det blev så fruktansvärt gott. Så ni ska få följa med. Häng med. Häng med. Vi ska ställa det här så länge. Ja, alltid måste tänka vad man ska äta. Lite köttfärs i montage. Oh, ja. Så. Precis. Wow, vad du kan! Du kan skära mig lite i ett öppet dig själv. Du måste ner förbi den här skalen. Här dit. Här dit. Aha, det är så du gör. Oj. Det är varmt. Jag tror det. Nu ska jag ta bort mitt smink. Och så ska jag lägga en ansiktsmask som jag skulle tipsa dem. Som jag pratade om att jag ska tipsa dem. Men jag ska göra den nu. Nu går jag. Ja, men ge mig den då. Men jag måste ju sätta på den. Du kan också få. Nej, tack. Vill du inte ha blodmasken på dig? Nej, tack. Okej. Okay. Det ser verkligen ut som blod. Alltså det är så fascinerande. Kolla på det här. Det är en lite starkare mask. Så att det står liksom på flaskan att det inte rekommenderas att ha på den längre än 10 minuter. Alltså när man lägger på den, det är typ en speciell känsla som jag inte känt tidigare med andra typer av masker. Jag har testat många och använder många som är starka för att min hud klarar av det. Jag har liksom inte känslig hud. Men det här är liksom att det sticker typ i huden. Ja, det är svårt att förklara. Men alltså det är en bra grej och den, ja... Jag lägger ett länk till den här i beskrivningen. Ifall ni vill testa den. Wow, pretty. Visst ser det som blod? Mm. Det vi ska kolla på är Militärligan. Det är någon dokumentärserie på SVT Play. Och så tar jag samma olja som jag visade förut. Oj, i vloggen. Så där hörni, nu är klockan 10:12 och vi ska gå och lägga oss. Vi har precis kollat klart på en film som heter Lone Survivor och den är verklighetsbaserad. Men i alla fall, nu ska jag gå och lägga mig. Vi ska gå och lägga oss och jag hoppas i alla fall att ni har tyckt det varit kul att hänga med på den här dagen. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då och godnatt.